Varmt välkommen till veckans marknadssvep. Det är den 24 april. Vid mikrofonerna har jag Nils Brobacke och min kollega Kristoffer Berggren. Vi är båda analytiker här på CMC Markets Stockholms kontor. Hos oss på CMC så kan ni handla aktier, index, råvaror och valuta i fler än 10 000 produkter världen över. Man kan handla med eller utan hävstång, alltså flexibla positionsstorlekar, allt via vår prisbelönta handelsplattform. Kikar vi på DAX och vi börjar i DAX-grafen och vi ser att vi har gapat upp ordentligt efter gårdagens utfall i det franska valet, första delen där. Vi ser att vi har gapat upp lite drygt 200 punkter och handlas nu kring topparna för i år. Väldigt intressanta nivåer. Zoomar vi ut lite så är vi fortfarande i en större uppåtgående trendkanal och de här bottnarna kring 12 000 som vi var kring eller i alla fall hade nämnt i föregående veckas marknadssvep. De försvarades och just nu så indikerar det här självklart risk on. Vi tål en pullback till lite drygt 12 270, det vill säga mindre nedåtgående trendlinje här kombinerat med horisontellt stöd och fortsatt vara den här uppåtgående trenden. Skulle vi bryta där då kan vi ta en resa ner och börja täcka gap, men jag tycker fortfarande det ser starkt ut. Vi kan även ha fortsatt action upp här på morgonen, men det är så pass stor rörelse nu. Jag skulle ändå vilja ha en bekräftelse av det här utbrytet. Vad tittar du på, Kristoffer? Ja, men det är som du säger, man vill gärna, nu när det har blivit så stora rörelser på en mängd marknader så vill man ändå att det på något sätt lugnar ner sig och ja, informationen diskonteras. Men utöver det du nämnde så har vi, om du går ut på veckografen, så har vi ett ganska fint motstånd där runt 12 400. En tidigare topp som sammanfaller väl med den toppen vi hade här för några veckor sedan innan vi fick senaste avförsäljningen. Så kan vi bara ta ut den, då ser det ju faktiskt väldigt intressant ut. Men där är vi inte riktigt än. Men runt 12 400 ligger den. OMX30 i dagsgrafen och vi ser att intressanta trendlinjen, uppåtgående trendlinjen, om vi zoomar ut lite och ser den större kanalen, höll ihop väl förra veckan. Vi fick in någon typ av dubbelbotten lite högre idag. Och köpare har sedan dess kommit in. Och nu gapar vi upp på toppnivåerna kring 1600 här. Så ja, liknande analys där som på DAXen. Vi kan ta oss ner och testa det här utbrytet. Och ändå vara i fortsatt uppåtgående trend då. Vi kan även springa på och ta vi ut 1600 här. Då kan det släppa rätt ordentligt. Men jag skulle nog snarare vilja se någon typ av återtest här av 1580 i första hand. Då skulle vi bryta där eventuellt ner till 1575 då. Vad har du för nivå där? Är enig. Återigen samma sak här. Vi ser att det är en ensam liten candlestick som flyger runt där i det fria. Så att man vill gärna se lite vad som händer. Men som sagt, även den här fick ju bra fart och kom upp till riktigt intressanta nivåer. Så att 1600 blir ju spännande på uppsidan. Vi ser om vi zoomar ut på veckobasis att vi är inte alls uppe på liknande nivåer som DAX då. Alltså topparna 2015 ännu. Nej, här handlar det mer om en konsolidering egentligen i en uppåtgående trend. Så att, ja. S&P också gapat upp kraftigt. Vi ser att uppåtgående trendlinje som vi cirkulerade kring förra veckan har försvarats. Vi gjorde lägre bottnar. Men i fredags kom vi upp och stängde över den här nedåtgående trendlinjen. Jag hade nämnt 23,50 där. Det blev en hyfsat positiv stängning och gap upp nu då efter de här positiva beskeden igår kväll. Vad har vi för nivåer då? Nya nivån som blir intressant om vi ska komma ner och testa 23,60. Det är nedåtgående trendlinje, testa på fel sida kombinerat med uppåtgående trendlinje, så den ser ganska attraktiv ut. Skulle vi bryta 23,60, ja, då får man vara försiktig. Då kan vi fortsätta neråt här och testa uppåtgående trendlinjen. Vad har du för nivåer där som är intressanta? Nej, egentligen de du nämnde på nedsidan. På uppsidan har du 23,80, 23,90 på uppsidan tidigare på toppar då, där du har sålt av. Så att det blir intressant att hålla koll på om vi kan ta ut dem. Och sen så det sista trycket behöver vi ta ut den sista toppen från slutet av februari. Där då. Men i första hand de andra två hålla koll på. Vi är i eurodollar, vi börjar i veckografen. Och vi ser att vi kan fortfarande se symmetri här. Och vi har gapat upp ordentligt. Traders tolkade detta besked som positivt för euron, kan man se. Vi har gapat över viktiga 1,08, det vill säga förra topparna här. Och just nu handlas vi i ett, vad säger, en mindre trading range här. Så skulle vi börja ta ut bottnar nu, då ser det jättestarkt ut för euron. Då får man verkligen
omvärdera. Däremot, om vi håller oss fortfarande under den här nedåtgående trendlinjen och försvarar lite drygt 1,09 rad där vi handlas kring nu, då kan vi ta en resa ner och då sitter jag och tittar på eventuellt stänga gap i första hand då, och även 1,07 som skulle se rätt intressant ut tekniskt, där det kan så att säga bli nästa stora rörelse. Vad har du för nivåer här? Du har ju varit bullish till euron. Ja, precis. Det var väl kul att du fick en liten tryckare på uppsidan. Nej, men att den här långa negativa trendlinjen som vi handlades upp över idag, att den håller vi för ett eventuellt återtest. Visst att vi kan komma ner lite där, men då vill vi framförallt inte få några lägre bottnar. Det är det jag kommer sitta och hålla koll på i det långa perspektivet. Och sen så har vi en, inte så långt upp, så har vi den här precis den trendlinjen som exakt den är. Ja. Vi kan korrigera den här och då får vi lite mer utrymme på uppsidan. Står vi uppe på 1,10 ungefär. Det skulle vara ju fin symmetri också. Ja, sammanfaller väl med kanaltak. Så att, nej, det här ser riktigt spännande ut. USDJP bottnade ur vid 1,09 och vi höll på att prata om den här nivån sist vi träffades. Sidledes konsolidering med lite stigande bottnar. Och så risk on nu här efter gårdagens besked och vi gapar upp ganska ordentligt. Nu är vi över den här nedåtgående trendlinjen, vilket får anses som bullish. Vi kan dock korrigera den på stängningar och då skulle man kunna hävda att vi faktiskt stannade upp precis där. Så det är väl egentligen de två scenarierna jag sitter och tittar på. Antingen om vi ska ha ett återtest av den här första linjen, skulle det kunna vara någonstans kring 1,095 där glidande medelvärdet möter upp också. Alternativt om det här fortfarande är en nedåtgående trendkanal och vi börjar passera den nivån, då kan vi fortsätta neråt i kanalen. Vad har du för nivåer där som du tycker blir viktiga? Ja, utöver de trendlinjerna så på uppsidan är det egentligen, nu är det en liten bit upp, men det är fortsatt 1180 motståndet som vi har lite högre upp där tidigare bottnar, som även, där vi även kom upp och sen sålde av ganska kraftigt senast. Så att den säljstyrkan är intresserad att se om den finns kvar om vi tar oss förbi. Men då har vi en trendlinje till att ta ut på uppsidan. Extremnivå här på uppsidan 112 som vi pratade om lite för ett tag sedan. Den börjar ju faktiskt närma sig, så bryter vi även den här nedåtgående trendlinjen så kan det bli ganska bra fart upp här. Och det skulle vara risk on på börsen också. Absolut, då. Absolut. Och säljer det på, men då vill jag att den trendlinjen vi tog ut idag eller i natt, att den håller i första hand. Guldet i dagsgrafen och sist vi tittade förra veckan så handlades vi kring intressanta nivåer här. Vi har faktiskt gjort lite högre toppar och tagit ut i princip 1300. Då. Får man ändå säga att det var risk on här på morgonen då, precis som andra pristillgångar så gapar vi faktiskt ner i guldet till skillnad från upp i index då, och det får anses som risk on återigen. Nu kan vi komma upp och testa de här nivåerna, potentiellt återtest av det utbrytet 1286. Zoomar vi ut lite så ser vi att vi har den här större nedåtgående trendlinjen på dagsbasis. Jag skulle dock ändå vilja hoppa in i veckografen. Det var en linje som jag satt och kollade på igår här, och skulle vi dra den här linjen på stängningar istället, då har vi faktiskt ett scenario där vi kan få lite av ett guldrally och vi skulle kunna ta oss egentligen en bit över 1300. Vi skulle kunna åka upp ända till 1350 satt jag och kollade på här igår lite drygt då. Så det är om vi korrigerar den där linjen och inte drar den på toppar utan stängningar. Så i första hand sitter jag och kollar på 1300 området igen om vi tar oss upp där och testar, och då kommer det säkert vara lite skakigt på börsen. Tar vi oss förbi den nivån eventuellt att vi ska göra ett högre test då. Alternativt om vi återtestar här och bara viker ner, men då kan den här större resan ner påbörjas i guldet. Jag är ändå bearish guld om man ska säga på lite längre sikt då. Vad har du för andra nivåer där? Ska vi fortsätta i veckografen eller? Ja, vi kan vara kvar där. Det jag skulle bara vilja tillägga, dels så har vi den där långa trendlinjen som du pratade om att vi eventuellt hade brutit då. Jag ser den fortfarande som ett motstånd, men sen trendar vi fortsatt upp i RSI i veckografen, men om vi kan få, bryter vi den trenden, ja, men då vi är ner och testar den trendlinjen där, då kan vi få en liten sell-off som du pratade om. Så att jag kommer hålla koll på momentumet i RSI där, framförallt i det längre perspektivet. Svårt att säga just nu, men ja. Det ser väl eventuellt ut som att vi har brutit ner på veckobasis under den här trendlinjen då. Så att
Ja, klart spännande även i guldet. Tittar vi på oljan och sist vi kikade på den så handlades vi kring de här nivåerna. Vi hade pratat om 54 som viktig nivå. Det var en uppåtgående trendlinje och den höll inte emot. Säljare forcerade den linjen och det kom in ganska kraftig säljstyrka här i slutet av förra veckan då. Så nu har vi kommit ner till väldigt intressanta nivåer. Större uppåtgående trendlinje. Det var den här trendlinjen som spelade ut så väl i marsbotten. Så här gäller det att hålla tungan rätt i mun och vara försiktig och kolla. Börjar vi bryta ner från de här nivåerna, då ska man nog vara väldigt försiktig skulle jag säga. Däremot om de kan hålla ihop så ter sig det vara ett väldigt intressant risk-on-läge här, både för energi och börsen. I så fall skulle jag till att börja med, vi är inte riktigt översålda än i dagsgrafen, men jag skulle vilja att vi tar oss över lite drygt 52 här och börja stänga över den här linjen igen då. Så ser det lite trevligare ut. Men väldigt intressant läge här. Några nivåer där att lägga märke till? Nej, den långa trendlinjen där blir jätteviktig. Skulle den fallera, då är det ju, ja, då kommer jag hålla koll på runt 50 botten. Att den håller emot. Sen så det som är lite intressant är att trots att vi hade en så extremt egentligen kraftig avförsäljning, så visst, vi var överköpet i RSI, men vi kom knappt ner till faktiskt översålda nivåer. Så att som du var inne på, det finns fortfarande lite kvar där. Så att nu blir det ju viktigt att vi kan etablera en botten här runt 51 ungefär. Följer vi även upp HUG som har varit en bra temperatur för risk on risk off. Vi stängde över viktiga nedåtgående trendlinjer lördags då, som vi pratade om sist. Vi tittade på den här kraftig konsolidering, kommer upp och stänger över. Nu återstår det att se här hur vi öppnar upp på morgonen i USA när det kommer igång. Men så länge vi håller den här mindre uppåtgående trendlinjen så ser det fortfarande starkt ut och det talar för risk on på börsen. Skulle vi bryta här, då får man vara försiktig. Då finns det ytterligare nivå 87. Passerar vi även ner där, då kan vi komma ner och testa större uppåtgående trendlinjen då. Så att i första hand viktigt att den här 87,5 nivån håller ihop för fortsatt styrka både i energi och i index. Kikar vi på makroagendan för veckan så är den fullsmetad med intressanta saker. Räntebesked, Bank of Japan, Riksbanken kommer den här veckan och även ECB. Blir väldigt intressant att höra vad de säger där. KPI från Tyskland, Japan, EMU. Vi har BNP från Frankrike, Spanien, England och USA. Och sen så har vi även konsumentförtroende från USA och EMU då bland annat. Plus mycket annat som dyker in. Så att fullsmetad makrovecka. Håll koll på statistiken när den dyker in och fastna inte i några onödiga positioner. Så där, det var veckans indexvaluta råvarusvep 24 april med mig Nils Brobacke och min kollega Kristoffer Berggren. För tacka för oss. Har du något ytterligare att tillägga där? Nej, kul med lite rörelser får man väl ändå säga. Mm. Rapportspecial imorgon, aktier. Tveka inte att höra av er om ni har några frågor och funderingar. Annars så tackar vi för oss helt enkelt. Ha en fortsatt trevlig dag.